Den här filmen ska handla om smärta och om smärtstillning. Smärta är en upplevelse av faktisk eller hotande vävnadsskada och den emotionella komponenten av det. Att lindra smärta är en av våra viktigaste uppgifter, perioperativt. Dels av det som vi kan kalla humanitära skäl, för rädsla för smärta, orsakar mycket oro och ångest hos våra patienter. Men det är också så att god smärtstillning leder till bättre överlevnad och mindre morbiditet. Orsakerna till det är dels neuroendokrina, där kraftig smärta leder till stressreaktioner med stegrad puls och blodtryck. Den här stressreaktionen har också inverkan på immunförsvaret. Men genom god smärtstillning kan vi alltså få lägre incidens av infektioner. Om man har god smärtstillning behöver man inte heller ha lika mycket narkosmedel för att söva patienten, vilket innebär färre biverkningar och en stabilare anestesi. Även postoperativt är det väldigt viktigt med smärtstillning. Det är en förutsättning för en aggressiv mobilisering vilket är en förutsättning för rehabilitering och det är ett viktigt skydd för att undvika djupventrombos som annars kan ha fatala konsekvenser. Smärtstillning är också viktigt för att patienterna ska våga att djupandas och för att de ska kunna hosta. Kan patienten inte det löper de stor risk för sekretstagnation och pneumonier. Så att även om vissa smärtstillande är andningsdeprimerande om man feldoserar dem, så är för lite smärtstillande Också livsfarligt för vissa patientkategorier. Det är också så att bra smärtstillning leder till bättre smärtstillning. Och det är inte så dumt som det låter. Obehandlad smärta leder till det vi kallar för ”wind-up-fenomen”. Alltså att samma skada ger upphov till mer och intensivare smärta över tid om den förblir obehandlad. Det kanske låter överflödigt att säga det, men god smärtstillning är viktigt för alla våra patienter, även om det ibland kan vara både svårt och utmanande att hitta rätt regim. Barn underbehandlas ofta, till exempel, och det finns studier som visar att de får hälften så många milligram per kilo för samma diagnos jämfört med vuxna, trots att de teoretiskt egentligen behöver mer på grund av sin högre andel kroppsvatten. Och det är ofta för att de inte kan sätta ord på sin smärta på samma sätt. Detsamma kan gälla gamla och dementa, som dessutom är ännu mycket känsligare för biverkningar. Så av välvilja kanske vi utsätter våra äldre patienter för ett onödigt lidande, när de i själva verket kanske behöver andra kombinationer av läkemedel eller andra doseringsregimer. En annan grupp som kan vara speciellt utmanande är missbrukare, samtidigt som de är kraftigt överrepresenterade som trauma eller skadepatienter. Ofta kan de ha ett utåtagerande beteende och det kan som förskrivare kännas olustigt att behöva ordinera läkemedelsgrupper där de har beroendeproblem. Det är absolut inte lätt, men även de har rätt till hjälp med smärtproblem. Eftersom smärta hos den vakna patienten är en subjektiv upplevelse så är ett viktigt verktyg skattningsskalor. För att kunna kvantifiera patientens upplevelse och för att kunna följa behandlingar över tid. Ett vanligt verktyg vi använder är NRS-skalan, Numeric Response Scale, där patienten värderar från 0, som är ingen smärta, till 10, som är helt olidlig. Den här skalan kallas ibland för VAS, men det namnet syftar på en annan metod där man sätter ett streck någonstans på en linje mellan ingen smärta och olidlig smärta. Man kan också behöva anpassa metoderna för att bedöma smärta hos till exempel barn, där de här legogubbarna kan vara en metod. Man kan också behöva andra metoder för att överbrygga språkliga och kanske kulturella barriärer. Att uppnå god smärtstillning kan vara väldigt svårt ibland, men det finns många metoder och läkemedelskombinationer man kan använda för att lyckas. Och adekvat smärtstillning är en hörnsten av anestesi.